När vi nu öppnar dörren till Blåjackor så står det med att Tolly Sellman var med där. Ja, det stämmer. Och Tolly Sellman bör, alltså hon har nämnts alldeles för lite i den här podden. Hon har nämnts, det pratas överhuvudtaget alldeles för lite om Tolly Sellman. Ja. En mycket egenartad människa. Jo, men absolut. Vi pratade lite om Lili Sino innan och det fanns ju en filmprofessor som heter Leif Furhammar som har skrivit ett sån här stort översiktsverk, Filmen i Sverige. Ja. Där gör någon sorts uppdelning av komedienerna i svensk 30-talsfilm. Jaha, okej. Okay. Ja, vi har de glada som vi la i Tuta Roll för Sickan Karlsson. Aha. Vi har de barska som är Dagmar Ebbesen och aha, Julia Caesar. Viren Rydqvist får vi inte glömma bort heller. Nej, får vi aldrig glömma bort. Nej. Och vi har de i stort sett obeskrivliga. Tolly Sellman och Lili Sino. Ja. De går inte att jämföra med någonting annat. De var samma andas barn på något vis. Alltså. Ja, de var flamboyanta, men de var också någon sorts larger than life personlighet. Ja, ja. Och jag har förstått att fortfarande inom skådespelarskrået så traderas det Tolly i historien. Ja, det gör det faktiskt. Jag har snappat upp att Allan Edwall sådär i repetitionspauser och inspelningspauser ofta sa, är det någon som har någon god Tolly? Det är helt otroligt. Vilket nej, men jag har hört, var också. Jag har hört jättemånga sådana Tolly Sellman anekdoter. Hon var ju oerhört liksom speciell. Hennes sätt att prata var ju speciellt. Hon var ju väldigt staccato, väldigt, väldigt liksom upphackat. Ja, jag talade så vänligt till henne. Så jag kommer inte ihåg precis vad jag sa, men jag sa någonting sådär att unga flickor skulle akta sig för att få gapa sig herrar som de inte kände. Nej, men Dulci. Hon spelade ju i originaluppsättningen av Hjalmar Bergmans Patrasket och fick ett ganska, när hon spelade mot Gösta Ekman, den äldre, som hon för övrigt spelade mot många gånger. Och vid någon publikrepetition innan premiären så kommer författaren in och vill ta bort några saker. Bland annat en monolog som Tolly Sellman gör då. Varvid Tolly Sellman svarar att hut herre, gå och stryk i någon annans loge, men håll dig härifrån. Och på många sätt så var det så. Tolly Sellman var ju, som du säger, larger than life. Fick hon ingen, berättas också, Annelise Eriksson skriver där i sina memoarer, att fick hon inte entréapplåd när hon kom in, så tittade hon på publiken med krävande ögon tills hon fick. Annelise Eriksson berättar också att inför premiären, tror jag, på Blåjackor så knackar Annelisa på i Tollys loge och upptäcker till sin förvåning att direktören själv, Gustav Walli, ligger på golvet och målar om hela Tollys loge. För att hon absolut vill ha tulpangrönt i logen. Och eftersom det snart är premiär så är det ingen annan tillgänglig som kan måla om hennes loge. Så då får han göra det. Och det gör han ju då med någon sorts glimt i ögat. Folk lät Tolly vara Tolly för att jag tror att man gillade att Tolly var Tolly. Ja. Och de här historierna bygger ju väldigt ofta på att hon var ju en manslukerska. Absolut. Som man sa på den tiden. Mm. Då har du säkert hört den berättelsen om när de har träffat en de har sett henne träffa en man och hon blir tillfrågad dagen efter, hur var det här då? Hur var han? Och då svarar Tolly, det vet inte Tolly, för då åt Tolly apelsin. Jag har hört den här historien. Och det var väl läst om så att Tolly Sellman, att hon pratar alltid om sig själv i tredje person, men kallar sig dessutom Mollen. Ja, just det. Mollen. Och vid något tillfälle så frågar Gösta Ekman den äldre lite sådär nyfiket, hur många har Tolly egentligen varit med? Ta fram telefonkatalogen, ska Mollen säga stopp. Det är fantastiskt. Det är underbart. Ja, hon var ju en primadonna som gjorde mycket med Carl Gerhard och så här, men hon hade också väldigt många svarta perioder och så här. Hon drack ju för mycket. Hennes favoritdrink var ju vodka med några droppar fruktjuice för lilla vitaminens skull. Det är ju en av hennes jag tycker Tolly Sellman i rollen som den skådespelaren som heter i rollnamnet Cora Anker i Hasse Ekmans Medan porten är stängd är ju
En fantastisk roll. Och i mångt och mycket så blev ju Hasse Ekman kritiserad också, för de tyckte att Hasse Ekman karikerade Tolly Sellmans egna liv när Tolly Sellman försöker övertala teaterdirektören, spelad av Gösta Cederlund, att få komma tillbaka och att de ska spela Alice i Dödsdansen. Men det vill inte Gösta Cederlund eller teaterdirektören, utan han vet ju att hon har såna kraftiga alkoholproblem, så att det går inte. Och då slutar det ju med att hon med tabletter och alkohols hjälp ska visa till teaterdirektören att nu ska hon få se på Dödsdans. Och så slutar det som det gör också i den filmen. Tänk om jag skulle spela Madame Fanchini igen, va? Nej, uppriktigt sagt, kära Cora, tycker du i alla fall inte att du är... Att jag är för gammal, va? Ja, nej, i första akten ser Fanchini i alla fall. Ja, tack ska du ha. Tack så mycket. Hon ska göra sin comeback. Det ska bli en dödsdans som heter duga. Och här ser vi ju ett tydligt exempel på det vi egentligen pratar om här, en sorts övergång. Alltså Gösta Ekman, den äldre, och Tolly Sellman, de var väl lite generationskamrater och väldigt goda vänner. Alltså även Göstas fru Greta var nära vän med Tolly. Mm. Och Hasse Ekman ärver ju lite grann sina föräldrars kompis. Alltså han och Tolly är ju goda vänner. Och han skriver ju det här, det är ju ett porträtt av henne. Ja, det. Men det är ju ett, hävdar jag, oerhört kärleksfullt och inkännande porträtt absolut, av henne. Absolut, även i sin nyckelroman Curre Corinth och drömfabriken så finns det en kvinna som heter Dora Wadström som också är ett väldigt tydligt Tolly Sellman-porträtt. Alltså, okej. Okay. Ja, det låter fantastiskt. Ja, men jag tycker faktiskt i den filmen har Tolly Sellman har aldrig varit bättre. Hon var ju fantastiskt. Nej, men den sortens människor är ju bäst när de får spela sig själva så mycket som möjligt. Mm. Så Tolly kan bara vara Tolly. Ja. Sätt igång. Snedtänkt. Det finns också ytterligare en intressant koppling framåt då, att på 70-talet fanns ju någonting som heter Rockfolket. Med Leif Burken som ledstjärna. Det var ju sån där riktigt... Hey Baberiba, eller? Precis. Ja. Det var ett riktigt jämrans partyband. Alltså, där de drog fram genom Sverige och de spelade i varenda buske i Sverige. Där var det ös. Där uppstod ös. Hey Baberiba! Hey Baberiba! Och de hade också med sig på scenen en figur som heter Bertil Bertilsson. Asså? Som gick under beteckningen Sveriges sämste komiker. Han var så här, drog billiga vitsar och hade liksom jobbat mest med tempo. Ha. Och Bertil Bertilsson har skrivit sina memoarer, de heter Rapport från en dårfink. Okay. Alluderande på Maja Ekelöfs rapport från en skurhink som ingen längre kommer ihåg. Nej. Men då berättar Bertil Bertilsson att han som ung, alltså som barn, bodde hemma hos Tolly Sellman. Alltså för att hon var hans mosters syster. Eller så. Ja, vänta, då blir han också moster. Eller hans, någons mammas, hon var släkt på något sätt. Hon var släkt på något sätt. På ganska långt håll. Ja. Och då, för att det var för trångt hemma, så fick han sova hos Tolly. Men då hade ju Tolly ofta fest och då fick han sova i garderoben. Slängde in honom i garderoben. Och han berättar också en historia om hur Tolly Sellman blev uppvaktad av pressen på sin 70-årsdag. Ja. Och hon är inte sådär jätteförtjust i att bli 70. Hon älskar inte att åldras. Nej. Så hon är väldigt vrång och dessutom kraftigt bakfull. Ja. Och vägrar liksom svara på några frågor. Och till slut så frågar reporten lite desperat sådär. Men har Tolly varit med om något tråkigt under sina år som skådespelare? Ja, som 18-åring så blev jag gravid. Då gick jag till en läkare som sa, ta det här pillret så kommer det bara att bli lite gelé. Det gelét, det uppträder nu på Helsingborgs stadsteater. Hon hade alltså en dotter då som förmodligen blev till genom en våldtäkt. Dottern döptes för övrigt till Lill-Tolly Sellman. Just det. Det har jag ju hört många gånger. Nåväl, så att det är en, såklart en komplex personlighet, Tolly Sellman, men en också så här fascinerande. Mm. Även nu, hon dog alltså 66 eller så här. Ja. Men fortfarande så lär man kunna
höra det viskas i kulisserna på Oscarsteatern, olika tolliga anekdoter. Hoppas det aldrig slutar utan att hon lever vidare på det sättet. Ja, nej, men jag har frågat Thomas Alfredsson, som ju själv då också är liksom andra generationen. Han är mycket av naturliga skäl mycket med Gösta Ekman, som ju var tredje generationen. Ja. Och Thomas Alfredsson är ju sprängfull med tolliga anekdoter. Ja. Alltså, man trycker på en knapp. Och så kommer de bara. Ja. Och då är det ju ingen som, det är inte så många som lever som har träffat henne. Nej. Men det kan det ju, ja, det blir fler och färre i alla fall. Ja, precis. Mm. Men hon, apropå det som vi påstod att vi skulle prata om, om de här som rinner och flyter genom generationerna. Mm. Hon är alltså från början generationskamrat med Gösta Ekman den äldre, som alltså dog 1938. Mm. Alltså, så vi bara får tidsperspektiv här. Och fortfarande idag så kan man fråga Henrik Dorsin, har du någon god tolig anekdot? Och så kommer han att dra den om apelsinen. Eller så drar han kanske den om när Tolly Selman kom in på underklädesaffären Twilfit och var mycket upprörd över att korsetten inte fungerade som hon ville. Så kom hon fram till disken och inser genast att den här lilla flickebarnet som står bakom disken, hon är ingen auktoritet. Så då dänger Tolly korsetten i disken och säger, jag vill prata med Twilfittan själv.